2441. Skriv i exakt form som en potens med basen 10. Jag ska använda fortfarande den här definitionen som jag har 10 upphöjd till någonting. Ska vara 4. Det var mitt svar. Det vill säga jag måste ha log av 4. Så min x, det måste vara lika med log av 4 också. Därför det måste vara lika. Så log av 4 där. Så det ska vara, mitt svar nu är 10 upphöjt till log av 4. Enligt definitionen. Samma sak med b. En annan penna. B. 10 upphöjt till någonting. Till någonting ska vara 4 upphöjt till x. Det vill säga om och endast om log av 4 upphöjt till x. Och det är vår x också. 4 upphöjt till log av 4 upphöjt till x. Eller man kan omvandla till och med den här log av 4 upphöjt till x till x multiplicerar med log av 4. Så den här som jag ska ha där. Jag klarar för A nu då. Så den blir så här. 10 upphöjt till x lg 4. Nästa, C. Hoppas jag att ni är inte så förvirrade då. Det är kanske lite svårt att förstå när man... Och A och C är likadant. Så har vi 10 upphöjt till LG. 1,05. Är lika med 1,05. Så det måste vara... Vårt svar är... LG 1,05. Och det har vi exakt samma som B, så har vi svar. 10 upphöjt till någonting. Bara sådär. Är lika med 0,92 upphöjt till x. Det. Om och endast om har vi ytterligare LG av 0,92 upphöjt till x eller x LG 0, eller log 92. Då måste vara lika, exakt lika. Den x måste vara också x log av 0,92. Det är lite trångt där. Så mitt svar. X log av 0,92. Det är mitt svar på A. Ett på D. På C. På B. Och A. Ska vara basen 10. A har jag gjort och B. Men jag har inte gjort med C och D. Det ska vara basen 10.